Men nu är det dags för pulsen och vår reporter Malou Hallström har träffat Helena Bergström. Cut. Go. I mean, my thing was, some years ago now, we did this film called Blackjack. Yes. And in that hotel, in the Ebla, was a guy who sat every night and played piano. Mm-hmm. He's like, who are these people that spend their life playing night after night in these bars? It's a story about six people across 2 weeks. Mm-hmm. And it's about relationships. I mean, it's about the ups and downs of living with people or not living with people. And one of those characters is Helena. She's a bar pianist. Just vad det är för öden som är runt det här pianot och vad en barpianist får uppleva också. Alla dessa människor som ofta öppnar sig och sitter där. Speciellt i gäng som sitter runt pianot. Så att det är en spännande värld verkligen. Kan du spela piano förresten? Jag har spelat när jag var liten, du vet, så där bara vanligt. Men jag har ju fått lära mig då de här låtarna. Sen ska man inte säga hur det blir i filmen, men jag får lära mig fingersättningar och allting sånt där till. För att lära sig som de kan, det är ofta väldigt, väldigt duktiga pianister egentligen. There's something that interests you about, you know, people who work at night. I mean, actors and singers and barmen and waiters and people that make our life a little bit happier. Men det är det med film som jag tycker är så roligt och som passar mig väldigt bra, att det är sådana enorma kast och snabba kast. Och att det blir ju aldrig på något sätt långtråkigt. Ja. Det är då det som härligast faktiskt med film. Man känner som när kastrullen kokar över och locket bara åker bort. Ja, det är skönt. Ja, då är det. Efter en sån tagning är det sådär som man känner. Ja. Nej, och man kommer hem och när man ändå känner att man nådde ända fram, men den frustrationen som finns när man känner att man inte har gjort det, å andra sidan, det kan ju vara jobbigt. Sen vi såg senast då så har du fått barn. Ja, det är den stora fascinationen i livet faktiskt. Det förändrar hela ens liv på något sätt, så just att man hamnar i andra rummet hela tiden. Det man tänker på är hennes liv först och främst. Man har någon slags, man vet, man har aldrig någonsin, jag hade mycket sån här existentiell ångest. Jag förstod inte riktigt varför jag är här, går på denna jordklot och sånt där. Alltså att jag tänkte, men så, de tankarna har man överhuvudtaget inte tid med nu. Men nu, för nu är det så självklart också att varför man är här. Det är för att hjälpa henne vidare. Jag blir så nervös av att svimma just det. Nej, men det är klart att gå in. Det är ju alltid så där när man ska ha ett yrke i en film. Det här med att man har en roll att gömma sig bakom. Man håller på att leka, va? Så jag sitter hemma och repeterar det här. Då är det som när jag var 10 år och speglar mig och sjöng så där för, med ABBA ungefär bakom. Jag känner mig som jättefånig. Ingen får titta på mig när jag gör. För att det känns så töntigt, va? Jag gick back och studerade klassisk piano. Och sen så tyckte jag att det här med att spela på bara, jag tänkte, men vadå? Det låter som en bra grej, för jag älskar att spela på gehör och ta ut låtar. Men då måste jag sjunga också. Det är det som har varit min jobb då, känner jag, att hitta min egen personliga röst. Så att det inte blir det som du, att jag inte försöker göra en kopia av någon. Som skådis så vill man ju hela tiden också berätta texten. Man sitter ju man ska vara så otroligt tydlig med vilken historia man berättar. Så att man inte blir den här skådespelaren som spelar barpianist, utan att man blir den här barpianisten istället. Förhoppningsvis kanske gå till helvete. Får man anbud när man sitter där, att någon säger så här, hörru du, och sen när du har spelat färdigt så... Klart att det finns luskar, och de, det är det värsta som finns. Ja. Och då brukar jag bara lämna flygen, om det är någon som är väldigt påträngande. Det är det som är roligt tycker jag med historien, att hon är så stolt över sitt jobb. Tycker du att statusen har ändrats? Jag blir förvånad att det inte är så, att de inte ser ner på det mer än vad folk gör. Vad det egentligen tror jag inte, det är inte att man ser ner. Det är det här att vi har, speciellt i Sverige det här, att man när en ensam människa, det är som jag pratade om, som att gå ensam på en restaurang. Att man då får liksom ångest för den här människan, att man känner med en barnpianist för att den är så ensam. Love on me, oh where can you be?
från pianobaron, baron, baren, kameran här nu. Min pulsengäst, Helena Bergström! Välkommen till oss. Varsågod och sitt. Vi är jätteglada att du är här. Tack så mycket. Och nu har ni ju börjat filma då, den här nya filmen. Och det går bra. Det går jättebra. Ja. Äpplet faller ju inte långt från trädet, brukar man ju säga. Och i det här fallet så har äpplet fallit rakt ner. Därför att din pappa heter ju Hans Bergström. Han är en väldigt anlitad och en av Sveriges bästa regissörer. Och så har du en mamma som är skådespelerska. Mm. Och därtill en morfar som heter Olof Widgren, som är en legendarisk skådespelare på Dramaten. Men du vill inte hålla på med teater från början egentligen? Nej, nej. Jag var så blyg och inte försynt var jag inte. Det har jag aldrig varit precis. Men en liten lipsill sådär. Väldigt mammig som barn. Så att, jag tror inte ens jag tänkte på att jag kunde göra något sånt där som att stå på en scen. Och ganska blyg. I alla fall så... nu såg jag att jag inte satt på min vigselring. Bara inte. Du kan förlåna min. Nej. Ja, i alla fall så... Vi kan hämta den nu. Nej. I vilket fall som helst. Jag vill absolut inte hålla på med det här. Nej, men nu är det så här. Nu håller jag på med det i alla fall. Men det är så här att du försökte hindra din mamma att gå till teatern. Ja, det är det som, ja, jag hade då barnvakt. Hon repeterade på dagar och spelade på kväll. Så när hon kom hem så, och skulle iväg då till teatern, så skrek jag så att jag kräkte, så höll i hennes ben och kissade i skorna och så där, så att hon inte skulle gå. Så jag hoppas att Molly inte går igenom den krisen. Nej. Men nu är det faktiskt så här också att jag har läst någonstans att du skulle svårt att tänka dig att ta regi av din pappa. Ja, nej, det skulle aldrig gå. Han försökte en gång regissera när jag skulle söka till scenskolan. Mm. Men jo, då hade jag börjat jobba med min mamma. Mm. Sen skulle jag visa upp det provet, för pappa och mamma var där. Då började han skälla ut min mamma att jag var så förfärligt dålig. Och efter det så är jag aldrig, vi har för likadant temperament och pappa skulle, nej. Mm. Det skulle men vi har hittat en grej där din pappa har regisserat. Ja, just det. Nu ska vi titta på det, ser du. Det är Kalix. Hej älskling. Hej älskling. En till i maten. Jag sätter fram en tallrik till. Ja, ta en nu Ninas dockservis. Och gruffa dem. En till i maten, vad är det då? Det där begriper inte du. Du, jag är faktiskt 17 år. Ja, 17 år och pank. Du är pensionerad. Vad menar du med pensionerad? Han känner inte in några barnbidrag till mig längre. Jag är 14 och gör det. Karls kan äta på mitt. Akta du så inte han äter dig ur huset. Ska det vara sånt där bråk? Kan han ta matsäck med? Nej, Karls, det är ingen bråk. Jag kära vän, gör det. Gör det du. Kom på ett nu! Ja, ja. Karls, du. Stig av dig. Ja, och ställer till gör han också. Och den ska man kanske bli svärfar åt. Vad sa? Det var ingenting. Nu går vi efter, Karin. Jag frågar en sak. Ja. Har Gustafsson blivit gatumusikant? Gatumusikant? Vad menar du med det? Ja, de brukar klä ut sig när de spelar. Klä ut sig? Vadå? Näcken spelar! Näcken spelar! Hemskt roligt. Ja, hemskt i ordet. Ja, hemskt ordet då. Nej, hemskt, men det här var ju alla hemljuva hem. Ja. Det hade check sån här liten introduktion, men går då det. Ja, men där ser jag att man hemljuva hem. Ja, just det. Ja. Där ser du att man inte kunde förstå att jag kunde bli skådespelare om jag var så obegåvad som barn. Jo, det är ju så här då att Hans Bergström regisserade. Ja. Men vem skrev detta? Vem var det som skrev? Nej. En mycket Karlberg. Känd. Nej, han skrev Skattkammarön, det här är sketchen med Åke Grönberg och Gunnar Bergqvist. Ja, jag kan nej. Bengt Linder. Hette han. Bengt Linder. Då åkte vi ner. På blackout. Blackout direkt här. Nej, då, vi ska inte. Nej, nej. Det här. Nu måste du ha lite nu blir det bättre, förstår du. Ja. Men trots det då att du sa nej, att du inte skulle ägna dig åt detta yrke, så åkte du i alla fall över till USA. Och där började de, man tävlar ju så mycket konstiga saker i USA. Och där tävlade man i någonting som heter speech. Ja, just det. Och det var du bra på. Ja, det var där jag började hålla på med teater faktiskt. Mm.
Och speech är sånt där, det är ett ämne som man då ska lära sig prata inför folk. Och sen bland annat då så höll man monologer också där. Och så skulle man tävla i monologer. Ja. Och så tyckte de jag hade sån konstig accent, så jag vann alla de här tävlingarna jag åkte ut på. Det handlade inte om att jag var bra på något vis, utan det var liksom, hon har verkligen lagt till sig med någon liksom fin accent. Så, och då blev jag lite upppeppad sådär. Så när jag kom hem så sökte jag då en tv-roll. Och så. Jo, det är den vi kommer in på nu. Du sökte den här tv-rollen i Time Out. Ja. Som handlade om basket. Ja, och är 1,60 lång. Det är hemskt bra. Ja. Då skulle jag stjärna i basketlaget. Ja. Jo, men det gick så bra så att det blev ju en hel serie av det här. Och nu ska vi ta och titta på en liten snutt i den. Kan inte du göra någonting själv? Vad är med dig? Måste pappa skjutsa dig så fort du har en bortamatch? Hittar inte du till tunnelbanan? Lägg av, stäng dörren och stick. Pappa kommer inte på vår basar bara för att han måste skjutsa dig. Måste skjutsa? Jag kan väl inte hjälpa att farsan heller gå och titta på basket istället för att käka era grytlappar. Skäll på honom istället. Så himla bortskämd. Men fattar du långsamt? Jag har inte bett honom skjutsa mig. Han frågade om han fick följa med. Hörru du, du bryr inte om dina gamla kompisar när du fick en chans i Olympic. Du bryr inte om det du. Jag lirar vad jag vill. Det är himla orättvist egentligen. Olympic, den värre killar som kan berätta hur deras gamla lag spelar. Vad tror du de vet om mig då? Rickard och Johan och de andra. Jag får vara glad om jag kommer levande från den matchen. Stackars dig. Du, din festman, Johan, han kan vara väldigt oschysst när domaren vänder häcken till. Va? Johan? Lenas festman? Nej, men vad trevligt. Lägg av, jag tål inte se. Oj! Ja, men jag kommer ihåg den här serien, den var väldigt omtyckt faktiskt. Ja. Den är från 1982 och den här Hem Ljuva Hem var från 1978. Ja. Här såg vi Lena Söderblom titta ut. Ja. Men, och han som låg i sängen, han hette ju... Benny Hag. Ja, men han fick en hit, eller han blev ju, han slog igenom i någon form av annan serie. Ja. Kommer du ihåg vad den hette? Ja, Xerxes. Alldeles riktigt, nu åkte vi upp, säger jag. Xerxes. Benny och jag gick faktiskt i samma klass på scenskolan sen. Jag läste någonstans att du höll Ernst-Hugo Järegård väldigt högt. Som, oh ja. Som skådespelare. Vad är det han har tycker du som... Han är galen. Han är galen på ett roligt sätt. När man spelar mot honom så är det sådär att man inte riktigt vet vad som ska hända. Och det är fruktansvärt fascinerande tycker jag. Och sen är han fantastisk i hans sätt att behandla text, allting. Jag tycker han är en otrolig skådespelare. Jag har hört ett rykte om att han kan allting innan han kom till första... Ja, när vi hade kollationen på den pjäsen vi gjorde så då gick jag fortfarande egentligen på scenskolan med... Jag spelade den här rollen då på Dramaten mot honom. Mm. Och då var kollationeringsbordet uppe. Då brukar man sitta och läsa sådär bara. Mm. Inte betona speciellt mycket. Och Ernst-Hugo kunde allting och liksom började spela ut hela pjäsen på bordet. Och jag var såhär livrädd och försökte svara. Så jag började också spela lite sådär halvtaffligt. Ja, och sen första repetitionsdagen så ja, gick vi igenom pjäsen. Hela pjäsen. Varje dag gick vi igenom hela pjäsen. Och det är väldigt ovanligt. Men och, ja, fascinerande verkligen. Vi ska nu få se en liten glimt ur vd tillsammans med dig och Ernst-Hugo Järegård. Det är en fin lägenhet ni har. Ja, jag sa ingenting om det när jag kom. Jag tycker det. Den är fin. Tycker du? Den passar. Ja, visst. Ibland kan man se det. Det är liksom en stämning. Det är en bra stämning här. Mm. I väggarna. Ja, jag förstår vad du menar. Jaså? Jag tycker också det. Mm. Fungerar inte öppna spisen? Nej, men det är sån där konstgjord brasa. Alltså jag gjorde så här, så. Det är ändå rogivande att titta på det. Tycker du det? Nej, jag brukar titta på den här och titta på sport på tv. Så. Nej, men jag är inte så intresserad av sport. Så ni har inte tänkt ha barn? Barn? Ja, du vet. Alltså barn, ja, barn. Alltså, jo, men senare, inte nu. Ja, varför det? Ja, men det tar 9 månader.
Förlåt mig. Det var ett dåligt skämt. Ja, visst. Nej, jag måste känna för det också. Jag känner inte för det ens. Det här är en väldigt enkel fråga, men jag tänker också, för att då kan du komma upp lite där också. Ja. Den skrevs av Stig Larsson, men vem regisserade den? Stig Larsson. Nej, det är rätt, alldeles riktigt. Något kommer. Något kommer, ja, det var knappt. Något kommer du ihåg, nu börjar vi åka uppåt. Du har gjort väldigt många filmer. 1939, där du klev in i filmen och det bara sa pang. Kvinnorna på taket och Blackjack och Änglagård, Sista dansen, Änglagård 2. Det här är en fråga som, jag vet att det inte är den mest intelligentaste frågan i världshistorien, men är det någon utav de här filmerna som du känner extra varmt för på något sätt? Ja, på olika sätt. De har sina värden på olika sätt. Min första film som jag gjorde som blev en total flopp, som hette Friends, en slags japansk-svensk samproduktion. Vi pratade engelska och det var liksom fullständigt sammansur. Den har sitt värde för mig. Och sen, för där kom jag på något sätt in i filmbranschen. Sen så är jag förstås Blackjack, jag träffar Paul. Det är klart, alla har ju sitt värde. Det är några som lite mindre och några andra som har lite mer värde. För jag tänkte på det som Malou sa, eller det ni pratade om i reportaget, om när med när locket åker av liksom. När man känner. Ja, jag måste säga att Sista dansen är lite, för det där fick jag dem. Upplevde jag det några gånger under den inspelningen. Det är väldigt sällan man gör det. Locket. Och grav. Ja, precis. Nu nyligen har vi kunnat se dig i filmen Jägarna, som har haft premiär nyligen, och en mycket bra film. Och den är ju regisserad utav Kjell Sundvall. Och du har ju också tidigare jobbat med Kjell Sundvall 1988 i Husbonden. Och vi ska få se en liten snutt i den nu. Vänd dig om! Tror inte jag sett en naken karl för? Passar dem? Vem ser det? Johans. Ska han inte ha dem själv? Nej, där han nu behöver han varken skjorta eller byxor. Vad är han då? De ligger där uppe. I skogen. Johan och Erik. Mina bröder. Jag har en ruskig historia här, Husbonden. Ja, förskräcklig. Lura in folket på grund och så klubbar ner dem. Det var Anton Glanzelius som var här också. Han som växt till sig lite från Mitt liv som hund. Denna Husbonden hade ju väldigt fina bilder. Ja. Och vem var det som fotograferade denna filmen? Vår fotograf som vi har nu faktiskt. Vilken otur! Vilken otur! Peter Mokrosinski. Ja, Peter Mokrosinski! Ja. Det var en engelsman som gick på gatan en gång och såg en filmaffisch där du var med på den filmaffischen. Och så tänkte han att jag vill ha henne i min film Blackjack. Ja. Och det var då Colin Nutley. Om man säger så här, första gången du träffade honom, alltså så att säga, arbetssituationen där. Kände du då från första stund att det här kommer stämma, det här är min bag, det här sättet tycker jag om att jobba på? Ja. Ja, faktiskt när vi pratade första gången om filmen Blackjack, då kändes det absolut rätt. Och sen när vi då började arbeta, han har ett lite speciellt sätt att jobba, så var det, nej men det känns som att han hade hittat hem. Ja. Faktiskt, det var underbart.
Vi ska nu se en scen ur Blackjack tillsammans med dig och Lennart Hjulström. Jag ska sälja huset. Va? Jag har en spekulant. Han vill ta över från maj, mitten på maj. Hur har du tänkt? Men måste du sälja huset? Ja, jag måste det. Det är för mycket här. Jag är bara 51 år. Jag kan inte sitta här och klappa katten och vänta på döden. Och sörja mamma. Sigge börjar skolan i höst. Var ska han börja skolan? Jag vet inte. Men hur tänker du då? Jag ska inte tillbaka till Bengt och jag vill faktiskt inte tillbaka till jobbet. Vet inte om jag vill tillbaka till Stockholm. Och så jag vet att Sigge ska börja skolan. Så jag hade tänkt att han kanske skulle börja här. Mm. Det kan du väl göra? Nej, men inte om vi inte har huset. Blackjack, nu förstår du. Det fanns några dansband i den här filmen Blackjack. Mm. Kommer du ihåg vad de hette? Vi har forskat fram att det Bert fanns... Bert Idovs. Ett rätt. Men det får du lite rätt för så. Lotta Engberg var med. Ja, okej då. Sen var det ett, när vi spelade i Gävle så... Mm. Tor Görans. Heter de det? De hette Tor Görans. Ja, Tor Görans. Ja, då blir det dem. Ja, det räcker så. Ja, det är bra. Bert Idov, ja. I filmen Änglagård, andra sommaren, så sjunger Vivica Seldal, som spelar Rut i filmen. Rut, ja. Och då sjunger hon Där rosor aldrig dör. Mm. Och Där rosor aldrig dör var titeln på en dokumentär som Jens Fischer gjorde tillsammans med Colin. En dokumentär om Liared, Västergötland, 1984. Och där föddes väl någonstans tanken och idén på att göra Änglagård. Jo, han hade gjort en dokumentär tillsammans med Jens då och varit mycket i Liared. Så att de människorna i den här dokumentären och de människorna han träffade där, några av dem är med i då filmen Änglagård som grundfigurerna var de här då från. Mm. Och där gör du då den här Fanny då. Ja. Som är med Sakt och Rickard Wolff va, kliver in här och rör om i grytan på något sätt så här. Mm. Och det är en fantastisk film. Och då är det ju så här också att det var faktiskt lite motstånd innan ni kunde göra första Änglagård. Det var väldigt svårt. De sa nej, de fick manus och de sa nej i olika filmbolag. Och det var in i premiärdagarna av filmen nästan som det var kamp om pengarna att få ihop den. Och jag kommer ihåg att när den skulle ha, för det var att man satsade så mycket själv då i den och om den inte hade gått så hade det varit lite jobbigt, minst sagt. Så att jag kommer ihåg vi körde på premiärdagen så körde vi runt, Colin skulle köra mig till teatern, så körde vi runt hörnet på från Sveavägen, Kungsgatan, så gick Änglagård på Saga. Så tänkte jag, om det inte står några människor och köar utanför biografen nu, då är det kört för oss. Då är det liksom det. Så jag tänkte, jag kräks. Så precis den, när vi körde runt hörnet så tänkte jag, nu kräks jag. Så tittade jag upp, då var det fullständigt svart rand som gick. Det var alltså, tror jag, den lyckligaste stunden i min karriär, måste jag säga, eftersom det handlar om jobbet. Skönt. Ja. Och då ska vi också säga det att den första filmen gjordes alltså med 16 mm kamera alltså. Ja, och det är rätt ovanligt. Ja, det är super 6 som man kan blåsa upp den. Till 35. Mm. Mm. Nu ska vi i alla fall få se en scen ur Änglagård 1, den första, alltså den heter Änglagård. Kommer här. Att när jag gick på muggen, då
tog en halvtimme innan jag kunde hitta tillbaka till sovrummet igen. Nu kommer de. Hör du mig? Vänd dig inte om, det är någon som står och kikar där uppe i huset. Men där, titta vad gulligt, honom vill jag prata med. Hej, jag heter Fanny Sander, är barnbarn till Erik. Jag tänkte jag skulle presentera mig. Och vi sågs inte i kyrkan igår. Nej, vi kunde inte gå. Nej, vad synd. Ja, jag och min vän Zack, vi bor på Änglagård nu ett tag. Du kanske vill komma över och fika imorgon? Fyra, kanske? Jag vet inte om vi kan det. Nej, men ta med din fru, klart. Ja, det är min bror. Jaha, nej, men han är välkommen. Ska vi säga fyra imorgon? Tack. Välkomna. Hej då. Vi såg Richard Wolff, Thor Pettersson och Ernst Günther. Alltså. De här härliga gubbarna. Det var han som var din pappa, va? Ja, vi får väl hoppas det. Ja, det var ovisst in i det sista. Ja, det ska väl vara ovisst, tror jag. Du, den här gården, det här är jättelätt fråga, men vi ska i alla fall säga det. Vad heter gården på riktigt? Lönnarp. Lönnarp, ja! Lönnarp! Kanonbra! I Ulricehamn. Helena Bergström. Jag hamnar inte riktigt på kanonbra. Jo, men okej då, jag ska fixa så att du gör det. Kanonbra, så. Ja, det är bra. Vi på söndagsöppet, jag har ingen ficka. Vi på söndagsöppet är jätteglada för att du vill komma hit. Och vi vill med dessa blommor uttrycka vår glädje över att du finns. Och hoppas att du fortsätter göra stordåd på filmduken och på teaterscenen. Och hälsa lilla barnet och mannen. Och ha det så bra i fortsättningen. Tack snälla. Helena Bergström.